Jag heter Fia Knyckerts. Hej Fia! Jag har inte brutit mot lagen på 8 månader. Grattis Fia! Vi ska ta världens värdefullaste värdesak. Det är Faradibas kröningsdiadem. Trolldeg, silverspray. 3 minuter. In, byt ut diademen. Ut. Ingen kommer att märka någon skillnad. Och så inte ett ljud om det här till Ture. Men det fattar ni själva. Hej! Stoppa hunden! Snuten har kriminaliteten i sitt DNA. Du får inte ta andra saker. Jag hade en precis likadan, men den blev stulen. Vi har ju inte så mycket att gå på. Jag menar. Här är allting som du behöver. Fin hund. Det där är inte snuten. Hon ljuger. Det nya säkerhetssystemet har ju gjort underverk för kriminaliteten i vår stad. Där, bevis. Kvitto för hunden snuten. Jag visste att ni aldrig skulle ljuga för mig. Nu börjar. Snuten. Titta inte på mig. Det är inte mitt fel.